Ja, då är det säsongstart. Då är det säsongstart. Det kommer in ut snart. Det ska komma ett nytt i april, har jag blivit lovad. Jag tror faktiskt att cashewnötter är bra att ha lite mer tillgängliga. Eller vad tror du? Eller jag är faktiskt inte redan. Så det brukar vara. Ät hemma. Det är ju. Men så blir man nästan underviktig. Jag som trodde att jag skulle få en sån snyggt klipp där du liksom bara gled i kajaken och stack iväg. Och istället ska jag sitta och filma i 10 minuter när du checkar i. Det går inte. Då skickar jag upp den här som en...